revloggen här. Om du är en affär, vilken som helst, och vill köpa en sak, vilken som helst, och går till kassan, vilken som helst, och så säger de ett annat pris än vad som stod på prislappen, typ dyrare. Då är det det priset som sägs i kassan som gäller. Men om du tror att du gör det för att lura dig, då kan du anmäla det till Konsumentverket, för då är det nämligen falsk marknadsföring. Hej då!